så sänk händerna. Så provar du göra en volt på det där sen. Ja, i farten. Inte sakta ner då. Då måste du driva på. Ja, det här var länge sedan. Ja, du måste driva på så att han fortsätter. Det är då du måste. Och så ner med händerna bak med axlarna. Och så fortsätt. Det är jättesvårt. Ja. Vad sakta du ner för? Så jag tycker det ser skumpigt ut, ja. Oj. Ja, tung bak. Och så sätter du igång. Kan du sluta tänka så? Nej, jag tänker inget. Rava! Nu! Nästan stod han det igen. Fortsätt ge trava. Han tog traven men sen bytte han. Ja. Hej. Rava! Hej. Försök göra en volt i traven då om det går. Ja. Det är mycket att hålla reda på. Gör en stor volt då, runt mig. Rava! Hej. Säg inte det. Jo, men det är väl förmodligen, men. Båda händerna. Rava! Nästan. Nu! Nästan, han är bara halvdan. Han tog aggressivt pass istället. Fortsätt. Och så gör en volt i det. Gör en volt, en stor volt. Nej, fortsätt då. Fortsätt då. Det var inget bra! Ja, men vad roligt i alla fall. Fortsätt. Gör en till volt och så fortsätter du. Trava! Nu håller du händerna för långt bak. Ja, jag vet. Och så i Det är volten. lättare att starta när jag gör volten där. Ja. Ja, gör den där då. Han fick ju en lång stund nu. Filmar du det då? Ja, så ser man hur han går över sen. Rava! Nu! Känner du det? Ja, nu gick han över, va? Ja, Ja. då känner du i alla fall.